Varmt välkomna till Örgryte nya kyrka denna söndag kväll. You are all welcome to Örgryte nya kyrka this Sunday evening. We will enjoy both beautiful music and singing in this concert. There is a small change in the program. Ritual dancing by Erland Hildén will come last. There is a possibility to give a gift via Swish or in the basket when you leave after the concert. Your contribution goes to the musical activities in the church. You are all so welcome. Thank you.
Fanny Hensel var en väldigt progressiv kompositör på sin tid. Och hon var syster till Felix Mendelssohn. Men för henne att vara kompositör var mycket svårare än vad det var för en man på den tiden. Och hon föddes precis idag, 14 november, för 216 år sedan. Och stycket September, där sätter hon även en titel Vid floden. Och jag föreställer mig att det är någon som sitter vid floden och ser de första höstlöven åka förbi. Och det är då man inser att sommaren på allvar är över för denna gång. Thank you.
Igor Trump.